God afton. Dödssiffran för tågolyckan i Purley i södra London stiger fortfarande. Enligt uppgifter nu ikväll omkom minst 9 personer och över 50 har skadats. Olyckan inträffade när 2 persontåg av okänd anledning kom in på samma spår på väg mot Victoria Station. Kollisionen inträffade i ett villaområde och vagnarna rutschade och rullade ner på den höga järnvägsbanken där de blev liggande i människors trädgårdar. En del av de skadade fick den första hjälpen i villägarnas vardagsrum innan ambulanserna började köra till ett par 3 olika sjukhus söder om London. När mörkret började falla var räddningspersonalen någorlunda säker på att alla, döda eller levande, hade kommit ut ur vagnarna. Summeringen av dödssiffrorna kunde börja, men ledningen sa för en stund sedan att en riktigt säker siffra inte kan ges för imorgon bitti. Det är den andra svåra järnvägsolyckan på kort tid i Storbritannien. Bland de många åskådarna vid järnvägsbanken ikväll har det fällts många bitska kommentarer om den dåliga säkerheten vid British Rail. Detta är en stämning som regelmässigt utnyttjas av den politiska oppositionen. Strejken bland de anställda inom det amerikanska flygbolaget Eastern Airlines kan komma att drabba SAS. Det säger det danska metallarbetarförbundet som representerar SAS flygmekaniker i Köpenhamn. SAS äger knappt 10% av Easterns moderbolag Texas Air. Det var vid midnatt som samtliga mekaniker, markanställda och piloter la ned arbetet som ett resultat av en 17 månader lång facklig lönestrid. Under de första 12 timmarna kunde bara 10 plan lyfta. Över 75% av avgångarna var inställda. I USA befarar man nu att strejken kan resultera i ett landsomfattande transportkaos om andra fackföreningar utlyser sympatistrejker. Den brittiska regeringen uttalade ikväll sitt helhjärtade stöd för den dödshotade Salman Rushdie. Författaren till satansverserna uttryckte igår sin oro över att regeringen tonat ner sitt stöd för att försöka lösa krisen med Iran. Igår uttryckte premiärminister Margaret Thatcher sin förståelse för att boken djupt sårat muslimerna. Enligt den iranska nyhetsbyrån ses Thatchers uttalande som ett försök att desarmera konflikten mellan de båda länderna. I kvällens uttalande från brittiska utrikesdepartementet sägs dock på nytt att Storbritannien inte kommer att diskutera Rushdie-affären förrän Iran drar tillbaka dödshotet mot författaren. Så till Bryssel där Sveriges Radios styrelse har sammanträtt idag. Under en 3 timmar lång diskussion ifrågasattes styrelseordföranden Harry Scheins ställning i styrelsen. Anledningen var Scheins kritik mot företaget i tidningen Veckans Affärer. Både de borgerliga och de socialdemokratiska ledamöterna var kritiska mot Harry Schein. Du tycker fortfarande att hela styrelsens förtroende? Ja, men låt oss, ja, det är inte hela styrelsen. Jag aldrig tror jag har haft förtroende för Anders Björkman. Han var mycket älskad mot mig idag. Men det är inte jag som har skrivit artikeln Veckans Affärer. Det som jag sa i Veckans Affärer var ju att klandra inte Sveriges Radio, utan klandra de regler som gäller för Sveriges Radio. Den som så att säga tror att jag har skrivit artikeln i Veckans Affärer kan antingen inte läsa eller uttala sig om en text som hon inte har läst. Och du stannar som ordförande i Sveriges Radio? Ja, nu har du ställt frågan 4 eller 5 gånger. Jag hoppas det är inget korsförhör. Om jag en gång svarar på din fråga och säger att jag är utsedd av kulturministern, min mandat utgår ut nästa år, så förändras ju inte verkligheten om du upprepar din fråga 4 eller 5 gånger. Men du kan gärna fråga en gång till så ska jag ge dig precis samma svar. Och svaret är att du stannar? Ja, svaret är att jag stannar. Och du kan fråga en 8:e gång också. Jag har aldrig varit med om att en verksamhet direkt, en styrelseordförande har utsatts för den här typen av kritik från en enhällig styrelse under 3 timmar. Om Harry Schein har tagit intryck av det är det bra. Jag är väl rädd för att vi om några månader har en motsvarande situation igen. Rolf Gustafsson, reporter i Bryssel. Nu ikväll har den omtvistade Kalkonakademin delat ut årets guldkalkon till produktionschefen på Svensk Filmindustri, Valdemar Bergendahl. Juryns motivering är att han, citat, framavlat särdeles övergödd och blodfattiga produkter som filmerna Vargens tid och Jungfruresan. Kalkonakademin har kritiserats hårt av personer inom filmindustrin och flera ledamöter har hoppat av i protest mot det de anser vara en oseriös inställning till svenskt filmskapande.
Så sport. Idag var skidkungen från femmilen i Lahtis. Gunde Svan en av favoriterna vid Holmenkollens femmil. Men det blev ingen kamp in på mållinjen för Svans del. Dramatiken stod han själv för ute längs spåret efter bara någon mils åkning. Det var efter 14,5 kilometer som Gunde Svan föll i en snabb utförskörning. Han kolliderade med ett träd, ramlade ut för en brant och fastnade i ett skyddsnät. Han hjälptes på fötter av tillskyndande spårvakter och trots svåra smärtor fortsatte han tävlingen. De svenska ledarna ut efter spåret försökte hela tiden få Gunde att kliva av. Men med ena armen obrukbar och med hjälp av bara en stav genomförde han loppet. Gick i mål som 59:e och näst siste man. Röntgenundersökningen direkt efter loppet på ett sjukhus i Oslo visar att Svan har en spricka i armbågsleden. Han är borta från skidåkning minst 4 till 6 veckor, säger läkarna som undersökt honom. Och det innebär alltså att det inte blir någon start i svenska skidspelen nästa helg för Gunde Svan. Varför körde han då runt, kan man undra? Jo, Sixten Jernberg bröt aldrig ett lopp och det tänker heller inte jag göra, säger Gunde Svan ikväll. Det har han hittills alltså inte gjort. Norges Vegard Ulvang vann. Tvåa blev DDRs Baurot, Torgny Mogren trea och Christer Majbäck fyra i femmilen i Holmenkollen. Och så värdet då för de som ska åka skidor imorgon, till exempel Vasaloppsdagen. Till en början får hela landet mulet och disigt väder. Ett område med snöfall rör sig norrut över Norrland som får 0 till 5 minusgrader. Längre söderut blir det lokalt något regn. Under eftermiddagen lättar molntäcket i västra Svealand. Sydsverige får 2 till 6 plusgrader. Vinden sydlig i hela landet, frisk eller hård på kalfjället. I övermorgon måndag får Sydsverige mycket milt, temperaturer från 5 till plus 10 grader. Ett område med snöfall drar norrut över södra Norrland, klart längst i norr och cirka 5 minusgrader. Och därmed säger vi här på Aktuellt-redaktionen, god kväll.